Sammansatta utrikes- och försvarsutskottets betänkande 1, svenskt deltagande i Förenta nationernas stabiliseringsinsats i Mali. Kammaren tar ställning till utskottets förslag punktvis. Punkt 1. Svenskt deltagande i Förenta nationernas stabiliseringsinsats i Mali med mera. Här har yrkats bifall det till utskottets förslag, dels till reservation 1 av Per Söderlund med flera, Sverigedemokraterna, dels till reservation 2 av Kerstin Lundgren, Centerpartiet. Bifallsutskottet, bifallsreservation 1, reservation 2. Jag finner att kammaren bifaller utskottet, men Angelica Bengtsson begär votering. Kammaren ska då fastställa motförslag i huvudvoteringen. Bifallsreservation 1, reservation 2. Kammaren bifaller reservation 1, men Kerstin Lundgren begär votering. Fastställande av voteringsproposition. Rösta ja för reservation 1 av Per Söderlund med flera SD som motförslag i huvudvoteringen om sammansatta utrikes- och försvarsutskottets betänkande 1.1. Rösta nej för reservation 2 av Kerstin Lundgren C som motförslag. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för reservation 1, nej för reservation 2. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 55 ja, 28 nej och 213 avstår. Kammaren har utsett reservation 1 som motförslag i huvudvoteringen. Fastställande av voteringsproposition. Rösta ja för bifall till utskottets förslag i punkt 1. Rösta nej för bifall till reservation 1 av Per Söderlund med flera SD. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för utskottet, nej för reservation 1. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 214 ja, 54 nej och 28 avstår. Kammaren har bifallit utskottet.